Nu ska det bli spännande att höra om hur pappers- och massaindustrin kommer att ske i framtiden, vilket känns väldigt viktigt för vår region. Så välkommen upp Daniel Söderberg från KTH. Eller när du har fått igång datorn. Är det strul med datorn? Nej, nej, nej. Var jag för snabb? Nej, nej, nej. Det var ingen snabbt. Nu är det så här att jag är jättenervös. Ja. Det tror vi. Och jag behöver er hjälp för att det ska funka. Det är nämligen så att jag kommer inte vänta till slutet på frågor. Så det gör att vi kommer inte komma till slutet om jag inte får 8 frågor under vägens gång. Är ni med på det? Annars är det ju klassiskt att vi väntar alltid till slutet och så ska vi komma ihåg vad vi tänkt och sen så ringer som vågar fråga och sen så blir det rätt trist. Jag heter då Daniel Söderberg, jobbar på KTH och har en historia, jobbat på någonting som heter Inventia, som ett forskningsinstitut. Det finns en hel del med historia därifrån i den här lokalen också. Och jag ska prata om någonting som heter The Two Team Project. Jag kommer in på vad det är. Startpunkten för det projektet var egentligen det arbete som gjordes i den europeiska organisationen CEPI då, som är en sammanslutning av industrin i Europa, vår industri i Europa. Och de gjorde en roadmap som hette 2050. Och det är en bit bort alltså. Ingen av dem som var med och gjorde den här tror jag kommer kunna ställas till svars 2050. Det är trots allt 40 år bort. Och i den här roadmappen så tittar man egentligen på hur ska vi tackla de utmaningar som finns i framtiden. Och en utmaning är växthusproblematiken, alltså klimatet. En annan är energianvändning generellt, vilket kanske egentligen är kärnan i hela den frågeställningen kring klimatet. Och i den här roadmappen som gjordes då så vill man ju ta liksom en startpunkt i vad EU, alltså Europa, vad vi sagt, hur ska vi fungera i framtiden och vilka, alltså hur mycket ska vi släppa ut av till exempel då koldioxid och hur mycket energi behöver vi egentligen? Och den här bilden som finns bakom mig just nu, den är tagen från den här roadmappen. Den visar, talar om utsläpp av växthusgaser per år. Och den här trenden vi ser, alltså den här att den egentligen den liksom gradvis går ner, det är ju då en vad man anser vara en normal beteende, att vi hela tiden blir lite effektivare. Och sen så kan man dela in sina utsläpp i att de är direkta, de görs på bruket, vi använder fossila bränslen, vi använder transporter. Det är jätteenkelt. Den enda som är riktigt intressant i den här bilden som ni ska titta på, det är den rosa triangeln. Den rosa triangeln var man tvungen att ta till för att kunna nå de mål man satte upp. Så förutom att man kan bli bättre för att man har best available technologies och man kan titta på att man kan använda annan torkningsteknik och, så helt plötsligt så stoppar man in en rosa som heter breakthrough technologies. Det vill säga att vi ser att vi har löst det här 2050. Vi vet inte hur, men vi har löst det. Det är en bra startpunkt. Och frågan är ju egentligen då, hur når vi det här? Om vi når de här kraven man sätter upp, man ska alltså sänka användandet av fossilbränslen med 80%, eller utsläpp av växthusgaser med 80%, och sen ska man öka värdet, alltså value creation, värdeskapandet med 50%. Det är stora siffror. Och sen så har man en jätteblaffa som säger att det kommer ske på ett nytt sätt. Och då kan man ju göra två saker. Ett, så kan man tänka sig att vi sätter oss ner och så tänker vi jättelänge på hur det här skulle kunna gå till. Vi har en tankesmedja. Det funkar ju. Och man kanske kan göra en variant på den. Kan man boosta den genom att få folk att vara lite mer tävlingsinriktade? Och då föddes tanken på att ha någonting som man kallade för The Two Team Project. Det vill säga, vi ska inte låta dem samarbeta. Vi delar upp folk i två lag. Sen så talar vi om för de här att nu får ni ta fram era förslag och sen så får ni liksom försöka vinna. Vem har bäst förslag? Vem löser det här? Och processen som startades var i november 2012 på den här European Paper Week. Den drevs väldigt hetsigt.
Det vill säga taktik var viktigare än att tänka igenom exakt hur allting skulle gå till. Så det startade mycket, mycket snabbare än man kommit fram till hur det här skulle gå till. Jag kommer tillbaka till det. Man bygger upp lag snabbt, utser folk. Jag tänker inte säga någonting om könsfördelningen i de här två lagen. Det lämnar väldigt mycket till övrigt att önska, kan jag tala om. Väldigt mycket av det som var i lagen hämtades från vad industrin har. Man tog folk från pappers- och massatillverkare, leverantörsföretag. Man tog från akademin. Och sen så hittade man då experter runt om som man ville ha in i de här lagen. I mars 2013 så var de på plats. Och då hade man börjat titta på det här med bakgrunden och hur man skulle jobba. Och i oktober 2013 så fanns de här så kallade koncepten på plats. Och sen så delades det ut ett pris förra året vid den här tiden. Vad som inte står på den här, som är intressant. Den översta punkten här blir extremt intressant. Två lag, olika företag och alla vet ju vad fokus är idag när det kommer till forskning och utveckling. Hur många har gjort ett projekt där man inte börjar diskutera hur man ska hantera IPR? Tänker du stoppa samman de stora företagen i Europa och säga att ni ska tänka på hur ni ska göra det här bättre i framtiden och value creation i fokus och så ska ni samarbeta och sen så kommer frågan med IPR på bordet. Och det är det jag menar med. Taktiken var egentligen att man måste börja någonstans för att det tog en väldigt lång tid att lösa nummer ett. Och det kan man ju tänka sig att det var många juristtimmar som lades ner på det här arbetet. Jag skulle nästan inte förvåna mig att totalt sett lades det mer tid för jurister än för själva arbetet i lagen. Men jag har ingen aning, det är min egen spekulation. Det löstes i varje fall. Och nästa fråga är, vad ska vi egentligen lösa? Det är ju lätt att skriva i en roadmap att vi ska gå ner med 80% i växthusgaser. Och sen så ska vi ha energi, och energiförbrukningen ska bli bättre. Och sen så ska vi ha value creation. Men vilket är startpunkten? Hur räknar man på det? Det tog också en bra stund. Och skapades någon typ av underlag som tittar på hur ser pappers- och massatillverkning ut i alla processsteg. Så vad man än kom fram till skulle man kunna säga att ja, men det här blev 50% bättre med och ha någon typ av noggrannhet i det. Ett annat är att kunskap. Det finns ju ingen i det här rummet som är expert på allting när det kommer upp. Ja, i och för sig, jag vet inte. Det finns ju några professorer här, men alltså, helt ärligt, det, som är expert på alla delar av pappers- och massatillverkningen. Och det tar en stund att komma överens om att man inte är expert på alla delar. Och vad som egentligen gäller. Vad är till exempel torrhalten före press? Vad är torrhalten efter press innan torkningspartiet på en pappersmaskin? Vad betyder det? Det kan ta en timme eller två att faktiskt diskutera vad en sån liten detalj betyder. Och faktiskt mellan lagen. De här lagen visste att man tävlar mot varandra. Men det var ju så att man var på ett antal platser runt om i Europa. Där man dessutom gjorde det andra steget av det här. Och det var att skapa en marknadsföring av projektet. Och skapa ett behov, liksom det här behovsfokuset på att man måste göra någonting. Så att projektet, visst, det var en teknikdel att ta fram nya resultat. Men kanske det stora handlade också om att starta bara tanken om att man måste göra på ett nytt sätt. Så att det här blev som en resande cirkus som var i Madrid och som var i Ludwigshafen där BASF håller till förresten. Och som var i Finland. Och på flera ställen så hade man samtidigt så stora möten där man försökte få folk att komma och få en diskussion om vi försöker göra någonting och vad vill ni? Och sen det sista, man måste hitta information och kompetens. En helt egen, nu, man kan ju inte slå av den här streamingen, det är lite synd i vissa lägen. Men i de här grupperna då som innehöll väldigt mycket folk från industrin som har väldigt lång erfarenhet och god kompetens. Så en kompetens de inte har, som jag kan säga då kommer från akademisidan, är att de har inte kompetensen att hitta vetenskapliga pek snabbt på nätet. Hur gör man då? Måste man läsa? Så en stor del handlar ju om att börja ta in information kring de här koncepten som man vill prata om. Och vad är resultatet? Nu kommer de här åtta frågorna som jag kommer avkräva er. Det är nämligen så att jag tänkte
försöka gå igenom vad resultatet blev. Man skulle komma fram med varsitt koncept, ett rött lag, ett blått lag, varsitt koncept som ska säga vilket är bäst. Och det blev 8 koncept såklart. Redan där så bröt man lite grann av de krav som fanns. Och jag tänker då presentera ett koncept i taget. Och sen så tänkte jag nog att vi ska ha frågor efter varje koncept. Det kan vara rätt smart. Alltså. Annars kommer man komma ihåg 8 saker i huvudet. Sådär. Och nu är inte jag expert på alla detaljer i de här. Men har en hyfsad överblick. Ett par av dem är jag mycket, mycket bättre på. Faktum var att eftersom man tillhör 2 olika lag så kan jag hävda att jag är bättre på de röda än på de blå. Bara så ni vet det. Vilket lag som var bäst. Vi vann inte, men vi var bäst. Okej. Okay. 8 förslag. Jag börjar med det som faktiskt vann, utsågs till vinnare. Och det är någonting som hette Deep Eutectic Solvents. Hur många vet vad joniska lösningsmedel är? Ja, det är en del. Det här är ju joniska lösningsmedel. Det är ju faktiskt saltvatten också, helt ärligt. Men okej. Okay. Det här är en variant på joniska lösningsmedel. Och det som är intressant med dem är att du kan alltså gå, det försöker man se på bilden här bakom, det är att du kan genom att blanda de här fastfaserna som vi har, som ni har till vänster, så kan man gradvis blanda dem och hamna i någonting som är då en vätska. Och här är ett exempel på att om man ska enkelt förklara vad det handlar om. Här använder vi urea och vad heter colon chloride på svenska nu? Bra fråga. Används väl höns, vad heter det? Hönsgödsel tror jag ger det också. Någon som kan colon chloride på svenska? Snabbt. Någonstans i bakhuvudet. Någon? Mjatt? Nej. Colon chloride på svenska, mjatt. Vad sa du? Colon chloride på svenska. Ja, precis. Jag ber om ursäkt. Ja. Det är i varje fall 2 stycken helt naturliga substanser. Så när du blandar dem så kan du och titta på hur de beter sig. Så kan du se att i vissa lägen så beter de sig flytande. I vissa lägen är de fasta. Det beror på temperatur. Det är... rätt mycket vetenskapliga publikationer kring det här som pågår och väldigt lite emot vår industri, väldigt mycket emot metallsidan och ytbehandlingar. Men det visar sig då att den här DS-principen hämtar man egentligen från naturen, och det är nämligen så att i naturen så förekommer det här systemet och det här joniska lösningsmedlet som är blandning av 2 stycken substanser som separat är i fast fas, men blandade i rätt proportioner blir någonting flytande och kan vara flytande vid väldigt låga temperaturer. Till exempel så finns det växter som använder den här typen av lösningsmedel i frys, alltså när det är minusgrader, för vatten funkar inte som transportör, det fryser ju. Så principen kommer egentligen från en så här naturlig tanke på vad som finns i naturen, och det finns då resultat som pekar på att man kan använda den som lösningsmedel för att till exempel förändra massaprocessen totalt. Så tanken med det här konceptet är egentligen att helt byta ut massaprocessen. Där du skulle använda den här typen av lösningsmedel som skulle kunna vara vid rumstemperatur och skulle kunna vara utan tryck. Och du skulle kunna börja separera lignin, hemicellulosor och cellulosa från varandra. Det är dessutom det här, det visar sig att det lösningsmedlet är faktiskt billigare än vår massa. Ungefär halva priset. Det var alltså en idé att skulle man kunna göra någonting helt nytt när det kommer till kemisk massatillverkning. Det kan alltså, tanken är också att den ska användas för kanske recycling. Men framförallt så är det en helt ny sätt att göra massa. Så det här sätt, den här vann. Ja, det är det som är poängen, att den inte gör det. Den poängen som jag har förstått är att den är helt naturlig för det första. Den förekommer. Ja, absolut. Det kräver ju, och tittar man på den här och det arbetet som gjordes, så måste du ju ta fram en återvinningsprocess.
också för att använda det här? Alltså du måste ju hantera hela systemet. Och det där är en jättebra fråga, därför att det är inte lösningen det här. Det är inte så att de här teamen alls har den kompetensen för att ta fram den tekniska lösningen på de här. Utan det handlar ju om att måla upp en, vara lite utmanande och starta en tankeprocess. Och 2030 så kanske tekniken ska finnas. Så det krävs ju att någon löser frågeställningar kring hur man hanterar återvinning. Hur hanterar man processen? Om man ska ha de här typen av lösningsmedel, vad gör man med dem? Hur renar man dem? Alltså det finns så många delar här som inte finns där. Utan det är precis det som är grejen. Det enda som finns, det är en potential att göra någonting som ett lösningsmedel normalt, ja, absolut kan göra, men med ett lösningsmedel som är hyfsat biovänligt eller naturvänligt. Mats? Det var en bra fråga. Det var de mest största experterna. Det var så här att det utvärderades av en grupp som det finns i CEP, så finns det en sån här innovationskommitté. Och den består av, det förbereddes av en grupp som var huvudsakligen teknik, jag höll på att säga teknikdirektörer och liknande, men från industrisidan. Som då tog de här förslagen, tittade på dem, använde kompetens utifrån, och så förbereddes det till det som är CEPs styrelse, och så fick de ta ett beslut om vilka som skulle vinna. Så att det är ju inte jätte, det finns många saker man kan nagelfara i de här. Några fler frågor på den här dess. Egentligen är det så att om man, hur man än räknar på det här, så kan man säga att om vi ersätter all massatillverkningsprocess, alltså all kemassatillverkning i Europa med den här, så är det här vad vi uppnår. 40% energireducering och 20% bara koldioxid. Och varför då? Ja, det är ju inte så svårt att räkna ut egentligen, om man då inser att ja, för det första så, ja, i och för sig kemassaprocessen är väldigt energikrävande. Ja, inte i Sverige, måste jag erkänna. I Sverige så är det inte så, då är det en nettogivare av energi, har jag förstått. Men från ett europeiskt perspektiv så är den extremt energikrävande. För de ser ju att den förbränning av lignin eller svartlut du gör i kemassabruket faktiskt är en energiförbrukare. Hur som helst så reducerar den energisidan. Den drar inte ner koldioxid så mycket. Och det är precis av samma skäl, därför att processen idag att göra kemisk massa är inte, är hyfsat koldioxidneutral, just därför att vi använder biobränslen när vi gör kemassa. Så även om den här vann, så har den inte de här strålande 80- och 50% siffrorna. Den vann kanske på den sista raden där. Men då börjar man titta på saker som händer utanför pappersbruket och använda den i andra produkter. Det som kommer ut, lignin i det här fallet. Inga fler frågor på dess som vann. Det pågår någon typ av forskningsprojekt kring det här. Det skapades intresse och bildades industrikonsortium där man då började titta på, kan man göra lite forskning och bara se om det finns en potential. Så när vi pratar om innovation så är det långt borta. Det kräver så många steg av kunskap innan vi kan börja skala upp det här och testa det i full skala. Resultatet, ja. Ja. Eindhoven var egentligen, resultatet kom, alltså inputen tror jag kom från Eindhoven. Och sen så bildades konsortium som jag tror att VTT har varit med på den där diskussionen också. Den är inte helt, alltså det pågår rätt mycket kring joniska lösningsmedel annars generellt. Och det här är ju då ett särfall av joniska lösningsmedel. Dess vann. Det var det blåa laget. Fel lag vann. Andra resultatet som kom upp som koncept. Det här är, bryter mot alla regler som fanns i projektet. Det blev ändå ett koncept. En regel var att det man ska ta fram ska ju prata om vad vi kan göra i pappers- och massatillverkning. Vi ska inte säga att
av någon anledning så kan vi ta liksom fixa helt koldioxidfri energi här borta och stoppa in i vår papperstillverkning, så då har vi ju sänkt all förbrukning, eller hur? Det är ju fusk. Då har vi hanterat vår den här rosa trekanten genom att låta någon annan lösa den. Det här är precis ett sånt resultat. Man antar, antagandet är att man har 100% elektricitet, alltså man gör massa och papper bara med elektricitet som energi, och att elektriciteten är koldioxidneutral. Smart. Den innehåller ändå ett par intressanta delar. Det kallades ett tag för flame free, alltså att man inte skulle ha värme, men det blir värme av en elektricitet också. Tanken var väl egentligen att det man ville poängtera var möjligheten, och det syns rätt dåligt faktiskt på den här bilden, det är att ha en process som är lätt omställningsbar mellan att ge och ta. Det vill säga att du kan klara produktionscykler eller energiprisvariationer. Och den här använder i princip då tanken som jag har sett det vid något läge presenteras. Det finns ett franskt kärnkraftverk. Och sen så har de ett aluminiumsmältverk. Så när elen, alltså då kan de producera alltså el konstant. Och sen så när nätet inte tar det, då smälter vi aluminium. Det vill säga att vi omsätter vår energi i någonting medan vi håller på. Och lite grann i tanken samma sak här. Om vi bara har elektricitet så kan vi göra, faktum är mekmassa. Är det någon som gör mekmassa i det här rummet? Ja, det förekommer i Sverige, absolut. Och här var faktiskt mekmassa en av nyckeldelarna. Så man tittar egentligen på att utgå helt plötsligt från elektricitet tillverkad massa, det vill säga TMP. Och då inser man att man kan se den som energi. Den är ju en energisparare. Alltså det är ju ett batteri. Mekmassa är ett batteri. När vi gör tidningspapper så gör vi ju faktiskt bara vältorkad vedråvara, eller hur? Den har energin kvar. Så får man inte tänka, man ska ju återvinna allt. Men den är tänkvärd. Så tanken är då att man ska utnyttja massor och utveckla massor med tekniker som använder elektricitet. Och det är ju bra. Det är alltså en hel del av de här när man tittar på torkmetoder och sånt. Även om det inte är 100% elektricitet så finns det behov av nya tekniker som faktiskt kommer behöva använda elektricitet för att fungera. Så där på något sätt så sätter den här då målet med att utveckla helt nya processer kring framförallt torkning. Och allt inte nytt, det finns ju andra branscher men inte i vår bransch. Vi skippar det här för att det här var det de kom fram till. Om man hårdrar det, om man tittar på vad de lyckas åstadkomma, så ja, energiförbrukning, minskning med 20%, CO2 med 20%. Men när man drar ur det här nyckelkortet att elektriciteten är koldioxidfri, så blir det förstås 100%. Så de nådde ju målet. Fantastiskt. Det var väldigt mycket diskussion om det här skulle vara okej eller inte att resonera på det här sättet. Några fler frågor på... Det har jag redan fått fler än... Ja, tre frågor har fått, va? Fyra. Så att åtta är nästan där. Men jag tror jag menade frågor på varje. Ja. Och det är ju nyckeln till att man faktiskt kommer ut med de här åtta koncepten. Det är ju för att man inser att de går ju i varandra dessutom. Precis det du säger. Alltså, en pratar om massa på det sättet. Och vi kommer komma till fler här. Det kommer vara mer diskussion, hoppas jag. Till exempel kring det här. Det här är ett exempel för hur diskussionen kan komma. Pingviner känner vi alla till. Eller hur? Gulliga. Vet ni hur pingviner gör när de ska fly från fienden när de är i vattnet? Det är Nature-publikation.
Det är svårt inom papper- och massaindustrin att hamna i Nature, men om man tittar på pingviner så är det mycket enklare. Det är nämligen så, och det här har man då video på, man har ju filmat det här faktiskt i Antarktis. När pingvinen flyr, det kommer alltså någon typ av rovdjur, då har den luft i sin fjäderskruv. Och sen precis när det kommer någonting då som hotar den och den behöver fly fort, förutom att den då simmar fort, så släpper den ut den här luften den har. Och det ger faktiskt någonting som heter drag reduction. Alltså den blir enklare för pingvinen helt enkelt. Den kommer snabbare iväg. Viskositeten från vattnet blir mindre allvarlig. Den används i andra fall också. Det finns torpeder som använder den här tekniken. Grundtanken här var egentligen, ja, i naturen så kan man använda olika funktionalisering för att hindra saker som annars är detrimentala, som förstör någonting. Så i den här tanken så var det egentligen så här att kan man ta fram ett koncept som gör en helt ny typ av mellberedning. Man gör en helt typ ny av jag ska kalla det meld, där man inte använder vatten istället. Och sen så gör man inte papper riktigt på samma sätt, där man torkar bort någonting, utan att man istället låser det man har som vätska, som fibrerna är i. Det låser man istället ihop med pappret. Det vill säga, vi är väldigt nära att man gör en komposit. Och sen så kan man funktionalisera det. Och tanken var egentligen precis det här som pingvinen gör. Hur många kan någonting om fiberflockning? Här. Mats kan lite, tror jag. Absolut. Det finns historia där. Jag kan berätta många. Är bra historier? Nej, jag skippar det. Nashville 97, säger jag bara. Fiberflockning. När vi gör papper så finns det en sak som kontrollerar pappret över allt annat. Och det är vår förmåga att sprida ut våra fibrer, om det är mekmassa eller kemassa eller en blandning därutav, på ett jämnt sätt och skapa ett bra material. Det hindras av den här inherenta effekten av fiberflockning av en meld. Det vill säga att vi kan inte bara höja koncentrationen därför att vi skapar det väldigt hårda knutar. Tänk er överkokt pasta som ni bara rör om mer och mer och mer. Det blir som en knut till slut. Därför kan man inte göra papper vid mycket lägre eller högre konst än 0,5 till 1% idag. Man måste ha massor med vatten. Det beror inte på att man inte har tänkt till. Det beror på att det är helt omöjligt att göra det annars på ett vettigt sätt. Med en produkt som går att använda. Eller som vill användas, rättare sagt. Kunderna har krav. Det som styr den här flockningen, det är faktiskt lite olika saker. Men en sak är att fibrer är långa. Den andra är att det finns en viskositet hos det här vattnet som vi använder. Och då var tanken här, om man höjer viskositeten, och det här är faktiskt bevisat, om man höjer viskositeten ordentligt så minskar man fiberflockningen. Så vi höjer viskositeten jättemycket. Vi byter ut vattnet till någonting som är, tänker sirap då. Det är ungefär 1000 gånger så visköst som vatten. Det finns ett problem. Ska man processa någonting med hög viskositet som sirap och stoppa dit fibrer och sen så ska det pumpas, så kommer det här börja slita sönder gradvis dina fibrer. Det var där den här pingvinen kom in. Kan vi på något sätt göra att vi skyddar fibrerna från den här höga viskositeten men ändå har en bulk som gör att vi inte får fiberflockning? Så ni är med på det nu. Vi använder sirap, något sirapsliknande för att slippa flockning så att vi kan ha mycket mer fibrer än vi normalt har. Vi kanske till och med har 50% fiber, hälften fiber, hälften vätska. Och det här var då tanken på någonting som heter dry pulp. Det är ingen som har gjort det här. Om det funkar vet vi inte heller. Men principerna funkar, det vet vi. Så här var egentligen tanken att hitta ett system att skydda fibrerna när det är hög viskositet, att kunna ha hög viskositet och dessutom gå över till nästa steg, det vill säga att vad vi än du har där, tänker du baka sockerkaka med fibrer i? Någonstans där hamnar det här förslaget, om jag ska vara helt ärlig, om man ska göra någon typ av liknelse. Du använder någonting som är hög viskositet, du stoppar dit dina fibrer. Du formar det på ett liknande sätt som idag, som planformat. Och sen så istället för att du pressar och torkar bort vattnet så tillför du till exempel värme. Och så får du den här vätskan, sirapen, att stelna
och bilda ett material tillsammans med fibrerna. Och då har vi en komposit, eller hur? Så någonstans så trycker det här förslaget på tanken på att göra någonting helt annorlunda. Men det visar på det här behovet av att förstå de grundläggande fysikaliska effekterna för att kunna göra någonting annorlunda. Så den forskning som har bedrivits ett antal år kring fiberflockning kanske måste användas och appliceras. Med lite utmaningar som här så skulle det bli intressant att göra den typen av utveckling. Så det här är ett exempel på där man försöker göra någonting på ett sätt som kanske redan används för andra produkter, helt ärligt. Man försöker göra lite mer funktionaliserat och fokus till slut blir att göra någonting mycket mer enkelt än ha en 400 meters pappersmaskin. Skulle det gå att göra på någonting som är mycket mindre med liknande egenskaper och dessutom börja kunna lägga på högre funktionalisering. Jag tror att uppskattningen av att vad det här skulle ge liksom volymsmässigt är att man skulle man ha ett system, skulle den här massan finnas och det här sättet att göra papper funka så kanske du kan hamna på en investering som är en tjugondel av idag vid samma produktionsvolym. Varför då? Ja, därför att man inte behöver torka bort vatten i flera hundra meter. Några frågor? Inte sirap alltså. Det är en jättebra fråga. Jag tror att någonting som skulle kunna användas är det här DES vi tittade på. Det här första resultatet. För där kan du styra viskositeten med temperaturen. Som ett exempel av möjligt. Det finns ju utvecklingspotential här. Nej, men alltså, du har helt rätt. Men det var ju för att man hade så lite fiber och så mycket. Det var glukos va, som användes. Ja. Och det går inte att avvattna stora mängder snabbt. Utan man måste istället. Och det som är tanken med det här att kan man göra det mer kompositinriktat. Du behöver alltså inte avvattna. Utan det du stoppar dit är dessutom halva kostnaden av dina fibrer. Och du kan se till att du säljer det. Så att det är ditt flytande fyllmedel kanske man kan kalla det om man ska vara fräck. Tänker du göra papper och så frysa det istället? Och så, alltså sen får du inte smälta hos kunden. Det är ett problem. Det var i alla fall en tanke om att man vägar som skulle kunna gås. Det här gav jättemycket diskussion. Men även här då, så när man tittar på resultatet så är det ja, energiminskning såklart, men det är volymer vi pratar om som ska produceras och man vet vilka randvillkor som finns och du kommer fortfarande använda massa så att den kostar energi att framställa. Det är en bit på vägen i varje fall. Och det intressanta blir det som jag har påpekat. Det är när man börjar kombinera de här därför att de är ju inte exkluderande. Du skulle kunna tänka att göra en massa med DES och du skulle kunna tänka att ta det systemet direkt till att använda någon liknande teknik som det här. Nu kommer två snabba som båda utgår från ånga. Två lag, båda lagen har ett ångförslag. Och egentligen är tanken att använder man ånga som medium så skulle man kunna klara sig ifrån användandet av att vatten på samma sätt och klara sig med mindre torkningsbehov. Och utgångspunkten var för ånga. Vatten anser man då fortfarande behövas. Fiber binder på grund av vatten. Det vet vi ju. Liksom, vi behöver ingen lim. De binder ihop. Men du behöver vatten närvarande. Så ånga skulle vara ett sätt då att kunna ha någon typ av system där du har fortfarande en formningsmöjlighet. Och sen så kan du släppa på trycket och så helt plötsligt så evaporerar vattnet av sig själv. Och då behöver man inte torka så mycket. Så även om de kallar det waterless så utgår det ju från att använda ånga. Så det finns ju vatten närvarande. Det är svårt att få ånga utan vatten.
Men grundprincipen är den här egentligen. Ta fibrer, använda ånga, superkritisk ånga är faktiskt båda förslagen. Och sen så använder du det som ditt medium för att distribuera fibrerna. Och då kommer du också använda det för att torka ditt system. Det används liknande, alltså det finns användning mot andra material än våra pappers- och kartongmaterial där man använder superkritisk ånga och ånga. Absolut görbart. Alla de här bilderna finns tillgängliga och rapporten finns tillgänglig. Använder man ånga så landar man på rätt bra reduceringar i det här. Alltså i behovet av energi och hur mycket utsläpp man har. Vad är problemet med ånga? Det finns en sak man måste utveckla. Robotik, visar det sig. Om man jobbar med ånga upp på 300 grader så kan man inte gå ut och dra liksom spets. Då måste man lösa det på något sätt. Så faktum är att även om förslaget i princip funkar så är det inte... Alltså rent processmässigt så går det kanske att göra så här. Men problemet är att lösa tekniken runt omkring. För det är varmt 300 grader. Det skulle vara en intressanta säkerhetsaspekter. Några frågor på det här med ånganvändning? Jag håller med. Helt klart så påverkar man fibrerna. Alltså man är ju långt temperaturmässigt över vid när du börjar hända ordentliga grejer med fibrerna. Så jag håller med dig hela vägen. Precis. Precis. Hela tanken här är faktiskt att du behåller alltid den nivån där du har en superkritisk ånga. Du går alltså aldrig ner och blir vatten. Så du kräver att du gör under högt tryck och hög temperatur. För då kan du upparbeta ångan. Så du går aldrig, du gör ju inte ånga gång på gång. Du kommer få tillföra energi. Men tanken de har är att du inte, och det här används tror jag för, ska vi se. Det finns ju i användning i andra sektorer där man använder precis det här systemet med ånga vid högt tryck och hög temperatur. Och att du egentligen aldrig, du tar det aldrig, nu blev det ett diagram, nu kan ni sova. Man aldrig tar sig under det här vatten, alltså att börja kondensera ångan. Menar man på ska funka. Det finns lite tekniska utmaningar på vägen. Men jag håller med dig. Ånga är inte billigt. Dessutom som sagt vet vi inte vad ånga gör riktigt till fibrerna. Det är en jättebra poäng. Det var ett av koncepten som kom ut. Och det handlade egentligen om att kan man börja lära sig av andra industrier. En annan sista, eller det är inte sista. Det är vi börjar närma oss slutet. Superkritisk koldioxid var ju naturligt att det kom upp som förslag eftersom det är så populärt överallt. Man skulle använda det. Det är ju superkritisk koldioxid är ju flytande. Och så blandar vi i våra fibrer och sen så formar vi arket och sen så när vi släpper på trycket så sticker koldioxiden automatiskt. Sen så har vi torrt papper. Och dessutom så används det ju för att man kan tänka sig ta bort olika typer av föroreningar. Används ju väldigt mycket då i andra sektorer. Mat, farma, kemikalier, textil. Superkritisk koldioxid används industriellt. Varför gör inte vi det? Det finns massor med utmaningar i den.
Däremot så ser man alla möjligheter. Då kanske superkris, koldioxid inte är lösningen på allt, men det är kanske någonting som går att använda till vissa delar, trots allt. Är det någon som har erfarenhet av superkritisk koldioxid här? Inte? Ja. Ja, precis. Och den används ju då väldigt mycket kring att göra avancerade material. Det har blivit extremt populärt att använda superkritisk koldioxid. Det där är i varje fall ett ark som man håller där uppe. Där han har, inom projektet så testade man att använda superkritisk koldioxid för att torka. Så vi har ett blött pappersark och så använder vi superkritisk koldioxid för att torka arket. Det funkar. Sen behövs ju då en process för att göra det här. Om man tittar på den här nu. Vått papper, du har en autoklav med superkritisk koldioxid och sen så måste man då separera vätska från koldioxiden med fasseparering där och sen så får man föra tillbaka koldioxiden. Och sen, det finns ju en del utmaningar i att få det här att funka. Men att det torkar papper, det är helt uppenbart. Han är väldigt nöjd där förresten. Kan vi se. När man tittar på superkritisk koldioxid så landar vi besparingar också. Typ 20, 45. Har vi sett de här siffrorna för? Typ 20, 45. Det är nästan varje gång. Tittar man då på de två sista förslagen som jag skulle hävda är samma, så är de det här lite grann more of the same, men det är att börja utnyttja allt vi kan och sätta det samman på ett smartare sätt. Och det handlar om funktionalisering av yta, det vill säga att man slutar att titta på den här varianten och jobbar väldigt tydligt med det som man faktiskt gör väldigt bra på kartongsidan. Jobbar med kvadratmeter istället, det vill säga funktioner man säljer. Det är ju fusk, va? Egentligen. Det är inte så att man har någon breakthrough, tycker jag. Men hela idén handlar om att man ska börja titta på vilka tekniker finns det för att göra maximal användning av de fibrer vi har. Hur kan man sätta samman material, det vill säga våra papper och kartong, så att de har samma egenskaper fast du inte använder samma mängd råvara. Du kan använda mindre energi för råvaran och processen kanske blir enklare. Den ena hette då Functional Surface och gjordes av ena laget. Och det andra laget kallar den Toolbox to Replicate. Det är precis samma grej, det vill säga vi tar allting vi kan och alla möjligheter och sen så försöker vi utnyttja de här och sätta samman det här på bästa sätt. Och rätt kombinationer ger faktiskt rätt bra resultat. Och varför ger de här, alltså 40, nästan 45, det har alla haft, det behöver vi inte fundera på, utom elektricitet som fuskar. Varför hamnar de bättre på 50 här? De andra hade ju typ 25 allihop, 20-25. Men jag har faktiskt redan svarat. Ja, därför att de här fuskar ju också. De andra försökte göra en enda sak. Och här, alla, båda de här förslagen går in och säger att nu ska vi kombinera alla möjligheter på bästa sätt. Och såklart du kan få bättre då. Så det ligger extremt mycket i förståelsen i att man kan inte lösa ett tekniskt problem och tro att man löser allting för framtiden. Utan när man gör det här så måste man få den här tvärdisciplinära kontakterna. Man måste ta sin forskning och sen så måste man prata med människor som gör någonting kring samma produkt fast någon annanstans för att verkligen börja få ihop, se den här potentialen. Om vi gör dess så kanske vi kan använda det direkt för att göra den här dry pulp. Och så kanske vi kan använda superkritisk koldioxid till någonting. Och sen så kan vi, alltså precis det jag tänker, det enda skälet är att de landar på 50%. Så det här är kort. På 45 minuter, Breakthrough Technologies for the 2050 World. Men det är ju inte några teknologier. Det är tankar om vart man skulle kunna forska åt vilket håll. Vi pratar inte om innovation, vi pratar om forskningsbehov för att lösa den här målsättningen. Och det som var extremt intressant i det här projektet är ju att se hur de här företagen som deltar, det var då i varje lag så var det pappers- och massatillverkare, du hade leverantörer, du hade Metso Valmet en, du hade Voith den andra, Siemens en ena, ABB den andra och så vidare. Hela det upplägget
det intressanta var ju att jag tror att de som var med kände att det här gav extremt mycket goda idéer till hur man skulle kunna jobba framöver. Och att det finns saker som går att göra. Det är inte nattsvart. Utan att man faktiskt börjar se att de här kombinationerna kan ge oss en effekt. Vi pratar om 80%. Nu var vi bara nere på kanske 50% som bäst i de här bilderna. 100% om man använder fuskade med elektriciteten där. Men det finns en potential. Så det här har startat ändå en tankeprocess där man från CP försöker driva forskningsbehoven. Inte att man direkt ska gå ut och säga att det här finns tillgängligt nästa år. Man har försökt peka ut att det finns jättetydliga insatsbehov av avancerad forskning som sen, om 2030 kan vara en teknik som används fullt ut 2050. Så det är väldigt långa ledtider vi pratar om. Så det tycker jag är en jättebra utmaning för oss forskare. Jag tror på det här sättet att ge forskare mål. Alldeles strax med. Bell Laboratories, vet ni vilka det var? Eller hur? Ägdes av AT&T, American Telecom. Massor med Nobelpris och patent. Det var faktiskt en halv monopol, alltså statlig affär. Men de hade gjort otroligt mycket bra grundforskning, fast de hade ett krav på sig för all forskning. Det var att AT&T sa, ni får göra vad ni vill, bara det handlar om information mellan människor. Informationsöverföring mellan människor. Så om man styr med en rätt bred inriktning och skapar ett mål, så får man faktiskt den här forskarvärlden att leverera väldigt bra resultat. Det är min övertygelse. Det är helt okej att du gick över tiden, för jag tänkte att vi skulle ha en liten frågestund. Och då har vi tagit under presentationen. Och jag har ju bara en fråga egentligen. Vad hände i Nashville 97? Ja, men fråga Mats. Ja, vi tar den på Get Together ikväll.